Andningsfrekvensen är antalet andetag vi tar per minut och är en av flera viktiga parametrar som vi använder för att bedöma en persons hälsa. Och du går tillväga genom att räkna antalet gånger som bröstet höjer sig under en minut. Och det bästa är att göra detta utan att informera patienten för att motverka eventuell medveten påverkan på andningen. För vuxna ligger en normal andningsfrekvens i vila ungefär mellan 12 och 20 andetag per minut. Precis som med puls och andra parametrar så varierar ju såklart det här beroende på personens ålder, fysiska kondition och eventuella hälsotillstånd. En svag eller långsam andningsfrekvens benämns vanligen bradypné eller hypoventilation. Det kan ha många olika orsaker som bland annat överdos av vissa läkemedel, neurologisk sjukdom eller obalans i kroppens ämnesomsättning. Det minskade syreintaget kan leda till trötthet, yrsel, förvirring, andnöd. Och man kan även se blåaktig hud, framförallt på läppar, fingrar och tår, vilket kallas för cyanos. Kroppen kan också försöka kompensera ett lågt syreintag genom att öka hjärtfrekvensen, vilket innebär att pulsen stiger. En onormalt hög andningsfrekvens benämns vanligen takypné eller hyperventilation. Det kan vara tecken på bland annat smärta, infektion, hjärt-lungsjukdom, blodbrist, ångest eller obalans i kroppens ämnesomsättning. En för snabb och därför otillräcklig andning kan leda till förvirring, trötthet, andnöd, panik och hjärtklappning. Barn och särskilt nyfödda har en betydligt högre normal andningsfrekvens jämfört med vuxna. En nyfödd bebis kan ha mellan 30 och 60 andetag per minut, vilket gradvis minskar med åldern. Vid ungefär 10-12 års åldern så närmar sig barnets andningsfrekvens den vuxne, det vill säga ungefär 12-20 andetag per minut. Det är viktigt att komma ihåg att andningsfrekvensen är en av många parametrar som används för att bedöma en persons hälsotillstånd. Några andra parametrar är